God morgon. David Solstorm, fiskenheten i Jönköping här. Nu är det tisdag morgon och filmen om laxutsättningen i Vättern har legat ute i några dagar. Det verkar tyvärr som vi misslyckades med att förklara allt och vi har fått lite frågor och kommentarer om framförallt två saker. Dels om någon är skyldig att sätta ut lax och dels om varför vi planerar att sätta ut ettåringar istället för tvååringar. De här frågorna har en gemensam nämnare, nämligen pengar. Men jag tänker för att alla ska få en möjlighet att förstå helheten så ska jag försöka fånga Anton Halldén nu på morgonen innan han försvinner. Så häng kvar en liten stund så hoppas att vi kan förklara de här frågorna lite bättre. Och förresten, här ser ni Kristina Kretan. Som sitter djupt försjunken. Fiskenhetens administrator och som håller ordning på oss alla. Det kan vara bra att veta att det finns en hjärna även här inne på kontoret. Men nu väntar vi på Anton så hugger vi honom så fort vi kan. Det är det ja. Det är bara att ta plats i heta stolen så kör vi. Så, nu sitter vi här med Anton. Några frågor. Snabba frågor, snabba svar. Hur är vattendomen som finansierar laxutsättningen utformad? Vad är egentligen Tekniska verkens skyldighet? Ja, de är skyldiga att betala pengar för den fiskeskada som har orsakats genom att man byggde ut Motala ström vid utloppet ur Vättern. Och de pengarna det står ju i vattendomen då dels hur mycket de ska betala och dels vad de ska användas till. Och den ska gå till laxfiskevård. Och nu väljer vi då att använda merparten av de pengarna till att finansiera utsättningen av lax. Men de kan mycket väl användas till annat också. Så Tekniska verken har ju ingen skyldighet att sätta ut någon fisk. Deras skyldighet är att betala för sin skada. Vi har fått en fråga också. Varför planerar vi att sätta ut ettåringar istället för som förut tvååringar? Ja, dels så är det ju för att det är mest ettåringar som finns att tillgå och köpa helt enkelt. Och flera av odlingarna har slagit om så att de nu satsar på att få fram bra fisk, ettårig fisk istället för tvåårig fisk. Och vi tror ju att ettårig fisk kan komma att fungera bra. Det har inte gjorts några utsättningar tidigare så vi vet inte, men det finns ju en hel del som talar för det. Bland annat så växer ju fisken snabbare nu när det har blivit varmare i vattnet. Och i odlingarna så har ju fodret blivit bättre. Så de växer ju fortare där också tack vare bättre foder. Och storleken på utsatta fisken har ju betydelse då för att det är viktigt att man tajmar dem när de är på väg att bli smolt då så att de anpassas för att leva ute i öppna Vättern. Naturligt så vandrar ju fisken ut emellan då. Smolt i Sydsverige är generellt mellan 1 och 3 år och merparten brukar vara 2 år. Men det förskjuts mer och mer mot ettårig fisk även i naturen för att tillväxthastigheten ökar genom ökade temperaturer. Dessutom har vi den uppströmslekande öringen då som finns i sjön idag och de vandrar också ut som 1 till 3-åringar och de är inte jättestora de smolten som vandrar ut där heller och de klarar sig bra. Så det finns mycket som pekar på att ettåringar skulle kunna gå bra. Ja, jag tycker det. Vi vet inte. Och eftersom vi inte vet så kommer vi satsa extra mycket på att försöka följa upp effekten av hur bra de här utsättningarna går som vi gör de kommande åren för att se om ettårig fisk funkar. Ja, det är spännande. En tittare har också hört av sig och beskrivit att klarälvslaxen verkar röra sig mer mot den södra änden i sjön. Vad vet vi om hur laxen rör sig i sjön? Ja, vi vet inte jättemycket men vi vet att den rör sig över jättestora områden och att vuxenlax nyttjar hela Vättern under sitt liv. Och även smolten när vi sätter ut den börjar vandra direkt redan de första veckorna. Vi fick alldeles häromdagen data från de här märkningarna som vi har gjort av lax. Vi har märkt både utsatt smolt och vuxenlax i samarbete med SLU. Och redan första veckorna så vandrar de mellan 2 och 5 mil i veckan laxen. Så att om det är så att någon viss laxstam föredrar någon viss del av sjön, det vet vi inte. Men däremot vet vi att oavsett vad det är för lax vi sätter så rör de sig över stora delar av Vättern. Och mera resultat kommer vi att få framöver från telemetristudien? Absolut, vi väntar. De håller på att analysera just nu. Det är på väg in en vetenskaplig artikel i någon tidskrift också så vi kommer få ännu mer data ifrån. Härligt. Och så har vi fått en fråga också. Vi har övervägt att sätta ut regnbåge istället för lax. Nej, det har vi inte gjort kan vi säga. Regnbåge leker ju på våren och de har en stor tendens att gå upp i
tillrinnande vattendrag och stöka till det där uppe i samband med till exempel harren leker och sådär. Så att det har vi inte övervägt. Så, då hoppas jag att Antons svar har rätat ut de största frågetecknen. Men skulle det vara så att det fortfarande finns ett behov för mer information, så mejla eller skriv en kommentar på vår kanal, så lovar vi att göra så gott vi kan för att svara. Och skitfiske på er, så ses vi där ute.